Hejsan allihopa, detta är Stefan här som tänkte att jag skulle göra några små videos, instruktioner till er angående Västerbrunnsskolans hemsida. En sak som jag tycker vi ska börja allra första är att titta på den här länken som jag har skapat lite i vår vänsterspalt, personallänkar. Jag klickar på den och det jag får fram är alltså alla personallänkar som kräver en inloggning. I detta fallet dam, där vi fixar våra löner och mera. Och inloggning till personalens e-post på bryggan kommer alltså direkt till webbmailservern. Inloggningen på det gamla onsdagsarbetet har vi här nu. Kommer förmodligen ändras till V i kubik, som alla vet. Men med den här rutan så hoppar vi alltså direkt hit här, där vi ska av. Och sen så tar vi och hoppar baklänges här i browsern. Skulle vara kul att göra det, men det kan vi göra det. Sen så är vår sidan, vi har Dexter rakt innan vi ska skriva bort in våra närvaro och fixa med det för allihopa. Vi säger här, hoppar snabbt dit. Och så har vi webpublish när vi fick in här. Genom att trycka på webpublish här så får jag upp den rutan som vi skriver Västervang och vårt lösenord på också OK. Och så landar vi in i webpublish. Bra va? Snabb rutan. Det hela. Så nu stoppar jag. Vi fortsätter strax.